Vilse av Sajad och Naime. Var går bussen? Hej! Hej. Ursäkta att jag är sur. Kan du hjälpa mig? Nej, tiffa. Snälla, jag är helt vilse. Okej. Jag är ny i Sverige. Jag ska till Portela. Var går bussen? Ta bussen. Kuta fyra. Från Rumtoria. Aha, tack så mycket. Hej då. Bra, hej då.